Ja, tjena! Och välkommen till ännu en episod med mig, Smutsen! Jag lirar återigen, och fortfarande, GTA 5. Jag tror det här blir typ episod 6 eller något sånt. Jag har ingen koll riktigt nu har det blivit en hel del klipp här. Och vi minns ju förut, senaste, då gjorde jag ju ett uppdrag åt Lester. Eller han var med mig och vi planerade att råna en juvelerare, en butik. På massa, ja, diamanter och örhängen och other shit piece of. Vi skulle göra den lugna vägen. Lite gas genom väntan och sen går vi in och bara plocka på oss. Och Franklin skulle vara min getaway driver. Men, eftersom jag behöver vänta in på att Michael hör av sig så att, eller Lester, så att vi kan komma igång, så väljer jag att göra Franklin story mode här. Och nu fick jag ju en bra bit att åka. Så vi sätter fart på en gång här. Hoppar på hans hoj. Och det här rånet, vi får ju hoppas att det går vägen precis som det ska. Jag vill inte ha något pang-pang-rån. Jag tänkte det. Och då behövde vi ju råna någon jävla SWAT-van där för att få tag i skjutvapen. Vilket jag tyckte är rätt jobbigt. Så istället så skulle vi ta det lite lugnare och fixa lite gas bara, eller vad fan det var. Oh. Ja, jag skulle vilja se den personen göra det där i verkliga livet och sitta kvar på hojen som om det vore nothing. Yeah! Det är väldigt lätt att åka hoj, i alla fall den här hojen. Den är störtskön att åka. Men den är så pass smal så att man inte stöter in som i bil. Oh, fuck. Yes. Man stöter inte in i bilar lika lätt eftersom den här inte är alls lika bred. Epic. Nu ska vi till Franklin här. Franklin's home. I'm in a bad. Oh! Fuck shit. Kommer jag ju bakom. Det var inte meningen. Ska vi se. Jag har inte lärt mig hitta exakt överallt i den här staden. Så. Men hit in ska jag i alla fall. Den här känner jag igen. Jag skiter och läsa om jag leker med hunden. Nu har jag en snutbil. Jävla PMS-kärringar! Han vill inte veta. I don't wanna know! What the hell is going on here? För fan vilken jävla dubbelklyschig, dubbelmoral. Åh! Oh. Oh shit. With pleasure. Jag lämnar de jävla PMS-kärringarna till deras jävla yogaövningar. Åh, de har svampar i sin trädgård. He left him hanging! Fuck you girl, I'm on your mama. Jag har ett citat från det här spelet som jag aldrig kommer glömma. Jag tror det var i första avsnittet. You ain't even worth the semen, bitch. Satte verkligen huvudet på mig. Shake this fool. Men fan. Fuck you! Nej, gammal dopare.
Han suttit inne i kåken. Han har lämnat kvar en rund prick på sin keps. LS Los Santos. Pick up the hip, nigga. Business, nigga. Business. No shit, man. No shit. Go to Ammunition. Det är faktiskt ett jävligt bra namn på en butik som säljer ammunition och vapen. Ammunition. Microphone, motherfucker. Men det är som vanligt. Undan tanken är att man ska åka lagligt om man åker så här. För annars får man aldrig höra hela konversationen. För nu fick jag ju sakta ner här. Han tog det slut här, vad bra. Konversationen är lite längre än vad man hinner, eller lite för långa jämfört med den sträcka man ska åka. Det är lite synd, för då får man ju stå och vänta. Jag har fått gjort det ett par gånger för att få med all konversation. Nu ska vi in och köpa guns! Armor? Hey, what's up, man? I got this, you clown! Bro, swap out. Fan. Vad skulle jag hitta göra? La Buerta. Go the meeting at the recycling plant. Fan, fick jag inte träffa den där öststatsaraben igen? I'm an Arab. I speak very Eastern European. Och sen kom han Mendes. Lät att prata som en arab. Han såg ut som en mexikanare. Jag vet. Känns som att de kan ha fått lite fel på nationalitet. Eller så lurar den där araben mig. Han Zeman. That you can't give. You're getting it, but you ain't giving it. No wonder who this lame right now. Så då var den konversationen slut. Drug deal. Okej, okay. Kanske skulle jag inte ha sprungit ifrån honom. Fire door, do not block. Bok, vad fan? Det var ju honom vi kidnappade ju. Precis! It's a trap! I'm putting a nigga on TV! Ballad boy. Fuck you! Yeah! Yeah! Kill him! Yes!
same fucked up situation. Fan, nu sa jag. Jag trycker på fel knapp. Jag är nästan död här. Fan vad dåligt jag har spelat. Ah. Fan, jag ska skjuta från cover. Jag ska inte springa fram ifrån dem. Så ja. All I gotta say. Fool. Kommer den trappan och dödade mig nästan. Yeah! Såja, motherfucker, I'm following you for a minute. Plocka upp lite vapen och hända, oh shit. Yeah! Fire! Jag är nästan död. Vill jag, ja, så är jag, när den återhämtat sig av sig självt. Shit! Åh, oh, där blinkar hälsa. Så är jag. You here? It's one time. Enough for all that shit. There's the fire door. Så ja. Tog den vägen. Oh, jävla skit. Sköt helikopter. Fan, jag fick ju koncentrera mig som fan. Come on, homie. Så ja. Två helikopter. Fucked up. Get over this and we're good. Wait for Lamar. Come on, motherfucker, lose the cops. Oh, assholes. Quick. Jävla nötter. Lamar died. Varför kan inte lägga sig och vila under bilen? Åh, undrar hur länge jag behöver spela om. Hoppas det inte är från hela pang-pang-delen. För fan, snälla. Åh, skönt. Fan, död. Så. Så ja. Ska vi försöka skaka snuten här då? Tre stjärnor. Kommer snuta ner. Håller höger upp här.
Ska ta höger här fram har jag tänkt. Alla skit. Jag höll på att bli en epic failer. Sen ska jag in här. Här. Så var det bara en jävla parkering. Här! Här blir nog bra. Här kan jag nog tappa bort dem. Kva? Snuten. Nu är stjärnorna borta. Betyder det att min hit snart är borta? Yeah! Get it in, homie! Go back to Franklin's house. Lanky dumbass. Y'all diplomatic and shit. Så ja. Jävla lång konversation det här var. I'm gonna hang on onto one memory. Hell yeah. Vilken jävla attityd de här killarna har. Headshots till er. Ja, nu ska jag headshot och... Mission time, continue A. Men var ska vi nu någonstans? Men om jag behöver byta till Mr. Michael och slå en pling till Lamar. Vi gör det i alla fall. För just nu har jag ingenting, ingenstans att vara. Ingenstans att göra. Inga story mission. Skulle vilja ha någon story, skulle vilja göra det här fucking rånet. Vad fan? Sysslar du med? Så. Suits. Drunk ass daughter or no. Bugster pest control has some vans to the warehouse in the port Los Santos. Pesters van, just det, vad är det jag skulle snå? Stila Bugster van at H. Fan, brukar inte stå en bil över här. Get equipment for a heist, bla bla bla. Nu missar jag vad som stod där. Varför det? Får jag kolla efter en bil? Han stod en bil. Ta den. Ah, rit.
lämna det där jobbiga familjelivet. Så, nu ska vi slänga på GPSen. H. Där. Heist setup. Så ja. Nu ska gå igenom hela jävla stan. 2,3 miles. Det ska vara en rolig radiokanal. Okej, nu ska vi lyssna på radio. World. Fan, vilka dåliga radiokanaler. Ja. Det är inte mycket till rock det här. Det här är jävla fjollig gubbskitmusik. Fan. Kan ju slänga på hårdrocks soundtrack. Skit, jävla brevlåda. Soundtracket ifrån GTA Vice City. Det soundtracket är episkt. Man säger bara Slayer, Mötley Crüe, Iron Maiden, Ozzy Osbourne. Oh shit, liksom. Det är så bra musik. Varför är det inte här? Det är ju bara att ta ju som GTA 4 hade vi till och med en Tomb med. Det är ju helt underbar musik. Och sen hade vi någon Sepultura-låtar också. Och Max Cavalera, sa radiopratare. Just nu så hör vi ju hur... Oh. Ni får gärna tipsa om det är någon jävla bra radiokanal ni tycker. Och om varför den är bra. Den här låten känner jag ju så här igen. Okej. Okay. Tror jag ska förbereda för The Heist. Det är väl dit jag ska. 83 miles kvar. Nej, det är en schysst bro här förresten. Oh. När man ser det så här så känns det som att det är en rätt stor stad det är. Med tanke på att allting jag har gjort än så länge så har jag inte lämnat staden för landsbygden. Jag räknar med att det kommer i story mode så att jag åker inte runt och utforskar nu massa i onödan, utan det kan jag göra senare i spelet när jag känner för att testa på olika aktiviteter. Jag har ju testat på tennis i alla fall. Och det ägde jag ju. Jag är kung i tennis. Passar. Inte IRL då. Steal and deliver a Bugster van. Men om man behöver snika någonting eller om det bara... Då är det en snutbil där. Taxi Substan. Call 911! Ja, det här var ju lätt gjort. Lose the cops. Jävla idiot. Jävla amatör. Oj, nu ringer telefon. Får jag pausa här lite. Så ja. Ja, det kom ett litet telefonsamtal där. Det var min kära sambo som undrar vad vi skulle äta till middag idag. Och vad hon skulle handla. Och jag sa att hon skulle handla någonting gott. Men det hör inte hit. Jag har precis snott den här vanen. Och ska bli av med snuten för att kunna göra det här rånet. Och nu jävlar. Jag ser att snutarna kommer rakt framifrån. Jag tar höger så jag hoppas att det här blir bra. Och det är ju inte den snabbaste fordonet jag har här. Jag har ingen aning vart det kommer någonstans. Jag följer vägen. Bam, bam, bam. Ska vi hitta någon sidogata här någonstans där jag kan parkera och vänta ut snuten då? Jag tänkte kanske här till vänster. Oh, fuck. Åh,
Såja. Jag var orolig för snuten. Undrar när jag försvunnit här. Den var precis här. Du ser den. Undrar om det var... Undrar varför snutarna bara försvinner så där. Ja. Jag fick bilen. Det är ganska lätt att skaka snuten. Där såg ut att vara topp förresten. Behöver han ligga i mitt i vägen? Kan du svänga lite höger eller vänster? Jävla lastbilschaffis. Jävla yrkesfolk. Yrkestrafik. Kan inte köra bil. Brukar inte blinka. Och vet inte hur man kör korsningar. Och som vanligt värsta skitmusiken. Fan vad frustrerad jag blir på musiken. Den är så dålig. Nu jävlar. Nu tar West Coast Classic, kan vara något bra. Här är ett skönt beat i alla fall. Bugstars. Det värsta kackelacken baksidan på loggan där. Bugstars. Ammunition. Life Invader. Det är bra företagsnamn. Här. We are from a with Leicester. Här. Mission passed. Sneaky pest. Ja, jag sa ju. Ja, man ska inte bli uppmärksammad när man rånar en bil. En annan. Ah, smack! Kablam! Och sen var han död. Vad händer nu då? Lester, dialing. Let's control bay. See if I can jump one. Intercept the BC gas at H. What the fuck? Där. Ingen biljävel här. Fan. Seen regular moving for the seat and set up to set up place. Så ja. Okej. Nu ska jag sno lite gas för att jag körde ju den friendly way, om man säger så. Det är non-killing harmful way. Så jag hoppas ju nu att... Oj. Att de inte lär sig att... Jag förstår inte varför de fortfarande tror att de ska stå i vägen när jag kommer och kör bil. Som han här, han bara försökte preja iväg mig. Så, nu kör vi vidare. Nu vill jag göra heisten. Låter ju ingen den här bilfan. Oj. Han bromsar. Shoot open doors or destroy the van to gain access at the cargo. Det såg ut som den värsta snutbilen där. Okej. Cargobilen åker här framme. Nu ska vi se.
Vart är cargobilen? Här nu. Så ja. Lose the cops. Pull the vehicle over. Så ja. Jag tror det här kommer bli en epic fail. Undrar hur jag ska... Jävla snut! Åh, båda däcken är punkterade. Det här blir inte lätt. Lyckas jag med det här, då är jag kung. Då är jag kung. Åh, hela skiten vibrerar. Jag har inget däck! Jag misstänker att jag är so fail på det här. Undrar om jag kan åka in i den här i en pay and spray och bli av med. Det tror jag är min enda chans. Har vi någon pay and spray? Oh shit. Där. Tror jag är närmsta. Sätter upp till den där. Pay and spray. Där. Yeah! Hänger ni med? Oj, oj, oj! Vilka jävla äg! Undrar om snut... Jag bara hoppar motorvägen och skakar av med snuten. Nu har jag ju sig en helikopter på mig som håller på jävla som fan, men... Om bara en pay and spray funkar så kan ju vara home free här. Åh! Nej, det är en snut här framme! Puff, puff. Nu, det är vänster här. Ah! Hoppas det funkar! Jaha, nu visste inte jag vart den där pay and sprayen var. Pull over your vehicle. Parking. Vinewood. Den är här någonstans. Oj. Autos. Jag hittar inte pay and sprayen där. Se om jag kan dra snuten då. Jävla skit. Jag är ju så torsk.
Det är nästan en give up mission här. Jag hade dem på känn, men den här helikoptern, han vägrar ju lämna mig. Sorry! Nu skjuter de mig. Nu dör jag. Så ja. Nej, nu kommer gamla helikopterfittan. Det här var lite halvkul ändå. Fast det var inte riktigt så här. Jag hade hoppats man avsluta videon. Jag vill ju... Jävla pay and spray. Vi prövar nästa då. Undrar om den funkar. Den var ju åt helvete så fel. Där nere, där borta. Los Santo Customs. Är inte den pay and spray då? Det ser ut som en sprayflaska. Vi åker dit i håll. Vi tar riktmärket i håll. Jag ska kolla om vi kan skaka snuten på vägarna. Holy fuck. Det är en stryktålig bil där i alla fall. Jag sitter fast! They're killing me! Motherfucker! Ja, jag undrar, Michael där, undrar hur jag ska försöka få det här. Retry. Ja, det var lite jävligt kul. Tråkigt, boring, shit, motherfucking... Nu jävlar, vi blir om telefonen igen. Så. Ska vi se här. Nu ska jag intercepta den här. Woho! Kommer den här? Åh, det var ju dumt gjort. Har jag ingen vapen eller? Jag fattar inte. Så. Det kom, jag undrar hur man byter vapen när man sitter i bilen. Nu. Fuck me! Nu ligger vi. Ska vara bakom den här vänen. Så, varför gjorde inte så förra gången? Det var ju jätteenkelt ju. Fattar inte att jag ska skjuta upp lås. Jag tror jag skulle ta hela bilfan. Jag ska ta bort jävla GPS-skiten också. Så. Jag kör bara motorvägen. De är ju två här. Sen tar vi höger här framme.
tar vi vänster här och så tar vi en höger här. Vi borde kunna gömma oss här. Ja, det där var ju lätt att snurra där. Varför var det så jävla svårt förra gången? Det är ju så när man bara tar för givet att man ska göra någonting och allting är bara skit! Nu ska jag bli av med snuten. Sitta och vänta. Nu kommer en snutbil där. Så ja. Garment Factory. Ska jag tillbaka till Miss Lester. Den där tjockisnörden som har koll på allt. 0,68 miles. Kolla, har vi något bättre? Så. Jag måste ha lite radio på istället för det jävla tråkiga tjutandet eller vad fan det var. Kung! Så jävla bra på körbil tänkte jag säga. Sen börjar bilen studsa upp nu. Kommer aldrig bli tråkigt att köra över människor på det här sättet. Går de i vägen, då blir de påkörda. De måste lära sig att pila upp. Anta att jag ska springa in. Åh, kolla. I'm a businessman. Ska vi göra det heist? Inte då. Oh. Good night, guess. Nu är det så. Vad händer nu då? Darnell Bros. Hänger ni med oss män där? If we go into trouble, get in trouble, we go with force. Någon ska upp på taket, släppa lite gas, alla sover. Och I hope you can manage the truck with a bag. Get in the car. Go to the jewelers, nu händer det. But you're unproven. Police cars. How's that?
more use crew members, the more skill improve, the cut will not change. Okej, okay, sådär. Undrar hur många gånger man kommer göra rån eftersom det står sådär där uppe. Nu. Oh my god! Nu ska vi se här, första, the heist. Oh fuck. Oh shit, fuck, cunt. Wee. Go to the roof. Okej, nu får jag spela Franklin här. Nu är jag konstigt. Exterminators here. Come on, get out of the roof. Oh, jävla fåglar. Och sen... Och sen upp vi här och så klättrar vi upp här. Vi har redan varit här. Så. Och så här uppe. Select gas. Kom här. Två. Så ja. They're going out. Ska vi se? The gas is coming in. Let's go. Det var ju schyssta vapen ändå jag hade. To kind of go. Och hur mycket pengar jag ska ha? Move it. Yes! I see you at the river. It's go time! Fan, 3,6 miljoner! Oof! Bajskorv. Oh fuck, shit. Det är tight. You crack it. Oh, whoa. Ah, nej. Ah, upp. Den jävla. Fail. Det gick ju så bra. Franklin lost the crew. Oh. Undrar vad jag tryck på. Undrar om jag tryck restart eller replay eller whatever. Hoppas jag får börja med hojen. Så ja. Uff. Men de drar ju... Okej, nu ska vi se. Left. Får...
asshole. Ska vi se om det går bättre. Nu undviker jag högersidan här. Jag hoppar över till den i alla fall. Oh shit, det snutar överallt här. Nu undrar vart vi ska här framme nu. Oh shit. Fan vad kul. Fan vad episkt. Det var rätt kul. Sewer system. Helvete, de har ju scoutat den här. Helvete, vad kul! Ah! Studsar ju som en jävla banans... Banans... Som ett bananskal på vägen där. Ett jävla underjordiskt system här. Fan vad kul! Uff. Uff. Daylight. Oh. Fucking shit. Oh! Så är jag. Så är jag. Jag bara är kung. Plöjer undan alla snutar. Motherfucker, nigger bitch. Homosexual. Åh! Bajskorv! Åh! Det var skitkul att köra under tunneln här och det, men sen bara... Blablabla, så kör han in i min bil! Undrar om det fanns någon checkpoint på vägen. För fan, förbannad det blir! Åh! Åh, vad skönt. Jag behöver inte köra om mega långt i alla fall. Looks like it again. I'm here! Så. Du vet ju det, ska jag hålla lite mer distans bakom. Så ja. Take out the cops and we're getting to the rendezvous point. Så ja, men det har vi redan gjort. Are you mind if we did this? It's insane. Fan skönt! Vad här blev fail. Kom han ut. Nu ska vi över till andra sidan. Jag följer efter dem. Precis. Dude. Shit. Better gun, man. Shit! All right. Nu ska vi se. 2,7 miljoner dollar då. Each job complete. Fan vilken adrenalin jag fick. Jag ska ju se. I think we did.
Så. We got merchandise. Det där var lite episkt faktiskt. Det var jävligt kul. Precis. Det var ett jävligt kul uppdrag. Fan vad jag började koncentrera mig. Jag fick en Ashima. Diamond Heart. Ja. De har varit jävligt bra på uppdragen i det här spelet, får jag lov att säga. Det där var väldigt fartfyllt och härligt. Och trots två mission fail. The Jewel Store Take. Mandrosa Payoff. Michael's Cut. Franklin's Cut. Lester's Cut. Crew Cut. Casualty expenses, quick grab, protege protected, checkpoint, clean sweep. Yes. Vanilla unicorn. Tror jag ska spara här. Oh, it's a strip joint. Yeah. Tanisha. Promise. Meet me at my place. Your cut will be in your account as soon as Lester done some creative. Yeah. Woohoo! Yeah! Check it ass! Check it out ass! Mm-hmm! Check it out ass! Så. Nu lämnar den här jävla raven. Okej. Okay. Vad fan fick jag hon med basrösten? Peach. I'm bringing sexy back. Premium. Oh, nudity! Så här, det var inga sensorer. Sen touch and flirt with the dancer to increase her like me. To make sure the bouncer doesn't see you touch or you get thrown out. Motherfucker, jag prövade alla knappar och tryckte med Y och då var det cancel. Åh! Shit! Ja. It was not meant to be. Ja, nu ska jag ut härifrån. ATM. Maze Bank of Los Santos. Ja. Exit. Såja. Ammunition, carbon rifle available in the color. We also have supply of the following. Så. Nu trycker vi karta. Sen trycker vi så. Sen ska jag till my safe house. Jag ska savea. Okej, okay, stripklubb finns rätt nära mitt safehouse. Det ska vi komma ihåg. Om vi vill se lite boobies. We got boobies! Här är en classic. Ja. Okej, okay, ett lyckat uppdrag. Får låt säga ett lyckat bankrån eller diamantrån. Får låt säga det var bara en casualty. Skit, hon är äcklig. Jag bara, nu ska vi spara här. Save the game.
Cola. Saving. Jag tror vi kör on the shop. Yeah, whatever. Oh shit, oh fuck. Jag håller på att tappa kontrollen. Fan, jag sjunker ner lite, så jag sitter lite längre ner. Ja, men då rundar jag av här för den här episoden. Ni får simma lugnt. Game on!